Här i studion nu, Roger Mogert, kultur- och stadsmiljöborgarråd i Stockholm. Paulina Neuding, journalist bland annat på Svenska Dagbladet. Tänkte börja fråga dig, du har ju skrivit under en lång tid om problemen på biblioteken. Vad menar du är huvudorsaken? Vad handlar det om? Alltså det finns väldigt många olika typer av problem. Vi har problem med missbrukare, med hemlösa, psykiskt sjuka som kommer till biblioteken. Men i de fall när problemen gått helt överstyr, alltså när man blivit tvungen att stänga på vissa tider som här i Bredäng, då har det huvudsakligen handlat om ungdomsgäng. Delar du den här bilden av att det är det som är huvudproblemet? Jag tycker problemet är brett. Alltså, och det framgår ju tydligt här också, så att det värsta hon har varit med om det är inne i stan och inne på Medborgarplatsen. Och det är två olika typer av problem, ska man säga, ytterstad och innerstad. Och det framkommer ju också i Diks rapport att det är stök både innerstad och ytterstad. Och det jag kan störa mig på är att så mycket av rapporteringen handlar om bara ytterstaden. Vi hörde ju här att det var även Medborgarplatsen, sa hon, i inslaget mitt inne i Stockholm. Är det verkligen ett förortsproblem och ett gängproblem? Återigen, problemet är brett, det stämmer. Men de gånger när det har gått över styr, när man är tvungen att stänga helt enkelt, man kan inte hålla öppet oavsett väktare eller olika säkerhetsåtgärder, då är det framförallt ungdomsgäng, och det är framförallt i utanförskapsområden eller i anslutning till utanförskapsområden. Det är liksom inte en fråga om olika åsikter eller så, utan det är fakta. Det går att belägga. Det är inte så mycket att diskutera i just den delen. Ja, vad säger du? Det som sagt, det som stör mig är att vi bara... När vi pratar problemen så pratar vi mycket ytterstad. Vi pratar sällan om att... Men säger du emot själva verklighetsbilden här, att när det går över styr så har det handlat om det? Jag tycker nog att de problemen är lika stora i innerstan. Att sen handlar det om olika storlekar på biblioteken, och det gör att problemet tar sig olika ut. Så du menar att de tre bibliotek som har fått stänga under din mandatperiod som kulturborgarråd, har det inte varit ungdomsgäng som har trakasserat besökarna och bibliotekarierna på de biblioteken? Har det varit någonting annat? Har det inte varit? Nej, men det delar samma uppfattning, men det innebär ju inte att problemen är större där än i city. Uppenbarligen har de inte gått att hantera, så man stänger biblioteket, vilket är enormt misslyckande. Man måste lösa problemen på olika sätt beroende på hur biblioteken ser ut och hur de är belagda. Och den stora diskussionen som jag vill åt med det här är ju, vad är bibliotekens roll i samhället idag? Därför att vi är fast, och jag tycker att ni hjälper oss att köra fast i en gammal syn på biblioteken. Vilka hjälper er att köra fast? Framförallt de som idag har drivit den här diskussionen kring, som jag uppfattar det, kring de tysta biblioteken, att det ska vara liksom en tysthetsnorm som ska gälla. Så tittarna hänger med här då, så är det ju så att du har ju då anklagat borgerliga skribenter som Paulina Neuding för att egentligen ha lite främlingsfientlighet och klassförakt i bakgrunden här när de skriver om det här. Vad menar du med det? Det så ska man säga. Om man inte känner av ett stråk av främlingsfientlighet i den svenska politiska debatten idag, då tycker jag att man har missat en hel del av vad som har hänt. Nu pratar vi just om biblioteksdebatten. Ja, och den finns ju här också. Kan du ge exempel på vad du menar? Jag tycker hela den fokus som vi ser här också, att det stora problemet är alltid ungdomsgäng i förort. Och tittar man på statistiken så håller inte jag med. Det går inte med belägg att säga så. Läs Diks rapport, så säger de precis tvärtom, att det är i lika hög grad problem i innerstadsbiblioteken. Det handlar mer om bibliotekets roll i det moderna, i det öppna samhället. Där vi behöver hitta ett sätt att faktiskt komma vidare för att nå det som är bibliotekets huvuduppgift. Det var väldigt mycket. Det är inte vad Diks rapport säger, och det kan alla tittare som vill. De kan googla den här rapporten. Diks rapport säger inte att problemen är lika stora. Det står ingenstans i den rapporten. För det andra, du vill gärna prata om vad biblioteken ska vara. Det är en annan diskussion. Här handlar det om bibliotek som är otrygga, där man hotar bibliotekarier med att man ska döda dem till exempel. Jag har läst sådana incidentrapporter. Där, som vi såg i det här inslaget, pensionärer vågar inte gå dit. Det handlar inte om tyst eller inte tyst eller hur ska det vara uppbyggt. Ska det vara tryggt eller inte på biblioteket? Sen så återkommer du nu till att anklaga mig rakt upp och ner för främlingsfientlighet för att jag skriver om det här. Och det är också väldigt, väldigt allvarligt. Alltså, när politiker konfronteras med sina egna misslyckanden, och det är ett väldigt stort misslyckande från din sida, att då angripa journalister med den här typen av karaktärsangrepp. Alltså, du skriver om främlingsfientlighet, klassförakt, om att vi har en agenda
för att vi lägger fram fakta om biblioteken. Det är otroligt allvarligt. Och vi lever inte i såna tider där vi liksom kan bortse från politiker som angriper journalister på det här sättet. Det är grova anklagelser du kommer med. Ja, fast det går ju inte att bortse från den. Det är inte första gången de här sakerna förs fram kring debatten. Jag är inte den enda som har påpekat att det finns en underton i biblioteksdebatten som man känner handlar om någonting annat, där det finns en annan agenda. Det har ju förts fram flera gånger. Det har förts fram arbetet. Men nu får det väl du stå för vad du säger. Det spelar absolut väl ingen roll vad andra människor säger. Du står ju här och anklagar mig för främlingsfientlighet för att jag som journalist för fram fakta om dina misslyckanden. Nej, det gör jag ju faktiskt inte. Utan så jag är inte främlingsfientlig? Jag har sagt att det finns en främlingsfientlig underton i den här debatten. Och det står jag för. Det tycker jag tydligt att det gör. Det går inte att blunda för att det finns en form av fokus på det som inte är hela problemet. Det är fokus alltid på förort och på invandrarkillar. Och när jag vill lyfta en diskussion, för det var det min artikel faktiskt handlade om, när jag vill lyfta en diskussion om att vi också behöver fokusera på vad biblioteken är till för, då dras vi direkt in i den här frågan. Kort slutord från dig, Paulina Neuding. Jag känner till 5 bibliotek i Sverige, stort 6 faktiskt, som har fått stänga det här året på vissa tider. Bromölla, Fittja, Bergshamra, Åmål, 2 bibliotek i Västerås. I samtliga fall handlar det om ungdomsgäng i och eller i anslutning till utanförskapsområdet. Samma med de 3 bibliotek som har fått stängas på vissa tider i Stockholm. Så att uppenbarligen är det här ett utanförskapsproblem, ett problem med segregation och hela det problemkomplexet. Debatten kommer säkert fortsätta. Tack för att ni var här.